Disney Junior presenterar ett Musse och Reise-gänget magiskt ögonblick. Glada hjälpen driver ett bed and breakfast och deras nya medarbetare försöker att imponera lite väl mycket. Men Clara Bella, vad är det här? Jag gjorde en extra speciell pannkaksfrukost i äkta glada hjälpen-stil. Var är pannkakorna? Det här var mycket dåligt. Åh nej! Titta på mina kläder! Tvättansvariga Clara Bella, ta gärna hand om dina kläder och tvätta dem. Jag ska se till att de blir extra rena här. Jag måste få bort fläckarna. Mycket tvättmedel. Clara Bella, hur går det med tvätten? Mycket bra. Rostiga rosetter, titta! Nej! Oj, oj! Det här är helt mitt fel. Jag är inte så bra på att hjälpa till. Jag är jättedålig på det. Nej, det är du inte alls. Vi har bara inte hittat rätt jobb till dig än. Va? Vad i hela världen är det som händer här? Clara Bella har tvättat kläder och... Där är en tejprulle. Helt perfekt! Kvackans! Tejpen höll inte så bra. Vi behöver något extra kladdigt. Extra kladdigt? Jag kommer strax. Glada hjälpen, vi hjälper dig. Clara Bella, du hinner inte baka nu. Jag tror det luktar kanel. Här kommer jag! Här kommer degiga bullar. Det funkar! Perfekt, Clara Bella! Hallå, var är mina kläder? Vi ber verkligen om ursäkt! En ursäkt räcker inte! Allt är fel! En bulle här. Allt är förlåtet. Clara Bella, äntligen kom vi på det perfekta jobbet för dig. Ja, rörmokafixare. Och första kladdbullbakare. Tack vare sina bullar och med hjälp från Mimmi och Kajsa klarade sig Clara Bella ur en kladdig situation. Håll utkik efter ännu fler magiska ögonblick och du kan se Musse och Reise-gänget på Disney Junior.